Välkommen till Globala torget. Med hotande klimatkris, pandemi, ökad migration och minskade utrymmen för mänskliga rättigheter i en värld där journalisters yttrandefrihet hotas och möjligheten att organisera sig inskränks. Där är de globala frågorna viktigare än någonsin. Här får du möjlighet att möta forskarna, politikerna, civilsamhällets främsta röster och med hjälp av journalister och författare ställa de vassaste frågorna. Ögonvittnen, poeter, fakta och fiktion samsas i samtal med ett gemensamt mål. Att göra världen lite bättre. Det här är kanalen för dig som är intresserad av globala frågor. Kanske är du lärare, student, journalist, politiker eller bara en allmänt intresserad och engagerad medborgare. Bli en del av vår community och prenumerera på vår kanal. Redan idag har vi hundratals samtal om demokrati, Agenda 2030, miljö och klimat, litteratur samt massor av annat. Varje år fyller vi på med ytterligare aktuella samtal från våra evenemang runt om i Sverige. Följ med oss, kommentera och gilla. Ditt engagemang förändrar.